God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Klockan är 09:19. Jag har vaknat, slängt på mig bara, alltså hemma kläder för att jag ska fortsätta och fixa lite så här, städa och så. Innan min kille kom hem från jobbet. Det har gått en dag emellan sen jag alltså filmade min förra video. Och igår, alltså jag pallade verkligen inte göra någonting som hade med lägenheten att göra. Alltså nej. Åh. Så att jag var så trött alltså. Stenar hem. Men här är lite tvätt som jag har hängt upp i alla fall för att hon ska in i garderoben, alltså kör någon. Nej. Det här gillar. Och alltså under sommaren har vi sovit med bara liksom örngottet. Men i natt så la jag faktiskt i alltså täckfyllningen. Och det indikerar ju verkligen att nu är det höst. Kärnan. Jag ska ta och börja med att ta lite gamla sängkläder. Starta en tvätt och sen ska vi åka iväg. För att jag ska till ICA. Maxi. Oj, nu tappar jag grejer. Man orkar inte göra fancy filmning på morgonen. Nej, men jag ska i alla fall till ICA Maxi för att handla. För att Carl han fyllde år igår. Och han har ju då varit på jobbet så att jag inte kunnat fira honom. Så det ska vi göra idag helt enkelt. Eller jag ska fira honom när han kommer hem. Så att jag har en ny födelsedagspresent på G. Och som förhoppningsvis, alltså det står att den ska komma nu idag. Vid typ lunch. Så att det hoppas jag verkligen att den gör. Och sen så ska jag nu då på ICA köpa hans favorittårta. Svartsovaltårta. Och det är ju absolut inte typ så här att, ja men köp någon finare liksom. Nej. Köp den billigaste frys tårtan, den tycker han om bäst. Så det ska jag göra. Och sen så har jag faktiskt köpt biobiljetter till ikväll. Så vi ska gå och kolla på, vad heter det? Escape Room 2. Det blir kul, det vet ju inte han om heller då. Så det blir toppen. Och sen så ska jag laga en lasagne till oss. Till middag. Så det blir mysigt. Så jag ska helt enkelt ta och gå och handla. Generellt så brukar jag handla på Willys. Men de har inte riktigt det jag söker alltid. För jag, de här knorr och lasagnet, de finns inte på Willys här. Det är skitkonstigt. Jag se vad man ska sitta på sig för skor då. Vart är mina vita skor? Här är de. Carl kommer hem vid lunch. Så jag ser ju super mycket fram emot det. Eller hur grabbar, visst gör vi det? Alltså jag har verkligen... Alltså svarta kläder, det har jag på mig när jag är hemma och städar. För då har jag typ så här, med gamla svarta t-shirtar som är bara slit och släng. Eller när jag ska gå och handla. Typ. Alltså om det är så här, det är för 17 torsdag morgon klockan 9 och jag ska gå och handla. Då slänger jag på mig det här och bara do my business. Verkligen. Och något som är kul är att vi har ju ansökt om en plats i garaget som nu är klart. Och idag vaknade jag till att Carl skrev att, att vi har fått en plats. Nummer 1. Så jag får ta och gå och kika där. På vilken det blev. Kul ändå. Hoppas att vi kommer in med våran bautabil. Men det är ju skönt i alla fall. Nu har jag glömt att sätta på min ring. Alltså när jag är hemma och tvättar och städar och håller på med kemikalier och sånt. Då vill jag inte ha min ring på mig. För jag vill inte förstöra den. Men sen glömmer man ju sätta på den igen. Inte lätt. Alltså jag förstår inte. Alltså jag har problem med magen. Och sen så har jag
haft typ, ja men den senaste 2 månaderna, kanske åtminstone 1 månad, en och en halv kanske, att jag typ från ingenstans bara blir så himla yr. Ännu bättre. Och det är typ såhär, alltså det började med såhär, men någon gång i veckan till flera gånger i veckan. Och nu, alltså typ igår, alltså jag hade det flera gånger i timmen. Alltså att jag bara blir så himla himla yr. Att det blir typ som att min hjärna bara såhär för någon sekund typ. Och alltså att det känns typ som att det ilar i hela huvudet. Det går liksom ner här liksom. Och det är inte så att jag har ont i huvudet, att det är typ migrän eller någonting. Nej, utan det är bara att jag bara, att typ balansen är så dålig bara från ingenstans typ. Och att jag är yr. Och att det typ ilar i huvudet. Ja, det är skitkonstigt, jag vet inte vad det är. Och det har ju liksom eskalerat. Jag vet inte vad det kan vara nu. Det går inte att ha kameran. Jag vet inte vad det kommer ifrån. Ja, oh, the story of my life. Always something with my body. Ja, men jag ska inte filma nu när jag kör. Så att, ja. We both know when it's right. Babe, I can ease your mind, but I want it my way. Come meet me in the crowd. Så där, det gick smidigt. Jag har handlat lasagne och jag har handlat tårta, och sen var jag också inne på Clas Ohlson. För jag behöver en märkningsmaskin. Och då hade de en som var Borea för 200 spänn. Så det är toppen. Och så köpte jag också en tratt. För jag tänker att jag ska börja lägga över, alltså i de här glasburkarna som vi fick från Karls farfar. Så det är superspännande. Riktigt fancy med en sån märkmaskin. Så det blir skitbra, för då får jag ju bort de glasburkarna. För nu står ju de där på bänken i köket. Så det är kanoner. Så sen får vi se. Jag lär antagligen behöva lite fler glasburkar. Men jag får börja med de jag har. Och sen får jag se vad jag behöver mer. Men klockan är i alla fall 10 nu. Så jag ska åka hem, äta frukost. Och sen börja fixa dona lite hemma helt enkelt. Och sen innan Carl kommer så ska jag sminka mig lite gärna. Ja. And that's that for now. Så jag ska visa er. Här har vi den här märkmaskinen. As nice. Så kan jag märka alla de här. Kul. Smidigt enkelt att använda. Och sen så har vi batteri. Så det här får vi fixa dona med sen. För att prio nu är ju tvätten egentligen. Fika, tvätt och allt sånt här. Tråkigt. Alltså jag hatar tvätt alltså. Det är så tråkigt. Det är roligt att ta in och ut, alltså så här, starta tvättmaskinen. Det tycker jag är kul, och så här, sortera tvätten, ljus och mörk och färg och så här. Men sen att vika allting. Åh, det är så jobbigt. Men det är skönt när det är gjort. Det är en sak som är säkert. Så det får bli att sätta på något program och så bara få gjort det. Och sen så kommer ju det roliga liksom, när man får greja med allt det här. Alltså så kul. Åh, vad roligt. Och jag hittade en youtuber häromdagen, på tal om städning och så. Jag ska se vad hon hette. För hon är från Finland. Och hon städar helt enkelt alltså folks hem gratis. Och så filmar hon det. Och då är det liksom så här att det är, ja men typ, det kan vara någon som har väldigt jobbigt och lever i en depression, psykisk ohälsa, och då är liksom det sista man tänker på att hålla sin lägenhet ren oftast liksom. Och då kommer hon dit och hjälper dem, får en ny start. Alltså jag, wow. Och det är så underhållande att kolla på speed cleaning. Jag kan lägga in hennes kanal här. Ja. Kul. På tom.
Nu har vi sysslat med det här i evigheter. Du var på printa ut stickers duty. Mm. Och jag har fyllt massa burkar, alla som vi har. Och nu så ska vi åka till Citycross. Och så ska vi köpa fler burkar. Massa burkar och lite socker, havregryn, kakao, popcorn, oregano, någon till burk och en blomma. Så den ska jag nämligen sätta i den här. Would you stay till the morning light, or would you follow me, or would you let it be, if I leave tonight, we could do this right, we'll find the remedy. Stay with me now till the morning light. Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over, I swear that I'm sober, just listen. Jag gissar på whiskyglas. För vilken annan typ av glas skulle du tänka dig köpa till mig? Oh nej! Smart! Konjakglas. Mm. Mm.
Mm. Det pratade jag om. Mm. Hemma hos farfar. Och det var det jag beställde. Lite ljus. Det var mycket större men jag trodde. Jag trodde det var sånt som skulle vara mindre. Eller jag vet inte, det kanske var det. Det finns ju olika storlekar. Men de var snygga. Mm. Tack. Tack, tack, tack. Två stycken sådana här långa LED-ljus. För ni vet, jag har ju andra LED-ljus så att inte katterna går på, liksom. Och sen så köpte jag i sådana här små värmeljus också. Så att jag kan ta fram mina värmeljushållare. För de har jag ställt bort. Look at this. Jag vill ha en stor himla bit alltså. Du kan få en stor himla bit. Det är verkligen bara maräng och grädde. Ja, det är nice. Ja, alltså den är god men prinsesstårta är ju mycket godare. Tanken var att jag och Carl skulle på bio ikväll. Men saken var den att det kom en sak emellan som jag inte visste om. Så att vi har fått omboka till på lördag istället. Så att han är iväg just nu. Och jag ska ta bort mitt smink. Så ska jag prova några produkter som jag fick i ett pressutskick. Det är från Esse. Tror man uttalar det. Det är veganskt. Så det här är ett serum. Hyaluronic serum. Sen så har vi en eye contour cream. Good English. Och sen så har vi den här. Som är en cream mask. Kul. Alla detaljer står här nere i beskrivningen. Så vi bara öppnar lilla förlämpen här nere. Så där. Nu har jag tagit bort sminket som jag redan hade. Jag tänker att jag ska börja med att ta den här masken. Så där, nu har den fått vara på en liten stund, så jag ska ta en pad och dra bort. Nice. Alltså ofta, alltså jag tycker att med såna här återfuktande masker det är att vissa, eller alltså så här, det är svårt att hitta en som verkligen att man känner att den funkar. Och den här, den funkar. Oj, alltså det är jätteåterfuktande. Asnice ju, fy vad kul. Jag tar serumet. Kolla på den färgen, den är typ orangebrun. Så tar vi eye contour cream. Jag letar ju alltid efter en bra ögonkräm. Jag vill hitta någon som jag verkligen märker gör alltså skillnad liksom. För det är också så här med ögonkrämer. Det är så här, händer någonting? Nej, jag tror inte det. Liksom. Oj, nu tog jag skitmycket. Men det gäller ju liksom givetvis att man använder dem ett tag. Det förstår jag ju. Och det gör jag ju. När jag provar ut nya. Sådär. Masken märkte jag ju skillnad på en gång. Men med serumet och ögonkrämen så får jag prova det lite längre tag. Och se hur det känns kanske imorgon. Se hur det ser ut när allting är liksom injobbat och sådär. Men kul. Älskar att prova nya hudvårdsprodukter. Jag älskar ju, älskar ju, älskar ju hudvård. Klockan är 19:20. Jag är två trötta pojkar. Och jag ska nu sätta på Netflix. För jag såg att det kommit, jag älskar att kolla på dokumentärer och sånt där. Nu har det kommit en, nu ska vi se, dokumentär om Caitlyn Jenner. Så jag ska ta och kolla på den nu. That was when my father had told my mom. Klockan är 9:15 och jag ska ta och borsta tänder och så. Men alltså jag snubblade förbi, för jag satt och scrollade på TikTok. Och då är det en tjej som älskar 70-talet. Jag måste visa er. Alltså hon älskar ju bland annat Diana då. Och hon har ju Dianas haircut. Alltså det här är ju, nu ska vi se. Här jag tar bort ljudet för copyright. Här är att hon trimmar det för det har vuxit ut. Men alltså, wow. Nu ska vi se, kolla. Ja, och oj.
Jag älskar ju Diana. Alltså älskar jag besatt. Och varit det så länge nu. Alltså, om det är någon förebild jag har så är det hon. Det är liksom boss ass bitch. Det är liksom the boss, the queen. Oh. Ah, ja. Men jag ska faktiskt ta och borsta tänder nu, lägga mig i sängen, jag är så himla trött. Och jag har gått upp tidigt varje dag. Men imorgon är det fredag så att jag ska ta sovmorgon och sova till minst 11. Det ser jag fram emot. Och förresten, här ser ni ett av de LED-ljusen. Visst ser de verkligen ut? Men, tusen tack hörni för att ni kollade. Ni får se jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!